Har du hört om urmakarens dotter? För länge sedan fanns det en flicka som gick på Klockbackens skola. Hon var dotter till en urmakare. Dagen innan hon fyllde år jobbade hennes pappa på ett fickur som skulle bli hennes present. Hennes pappa fick aldrig ge sin gåva till henne. För den kvällen mördades han i ett rån. Flickan fick istället uret på sin pappas begravning. Efter det varken skrattade eller pratade hon någonsin igen. Varje dag drog hon sig undan för att sen försöka vrida tillbaka tiden. När flickan omkom i en tragisk olycka så lämnades uret kvar på skolan som ett minne. Det sägs att om man lyssnar noga på natten så kan man ännu höra hur hon försöker vrida tillbaka tiden. Och jag vet var uret ligger. Kom igen Jakob, snabb på lite. Jag vill nog gå hem och se en film istället. Om du går hem nu så kommer jag få mer skäll av mamma för att hon tror att du inte får vara med. Det känns bara inte helt. Ska vi se oss omkring lite? Nej, eller kanske senare. Jag tänkte fråga vart vi ska sova så jag kan packa upp. Vi hade tänkt att vi skulle ta det där stora rummet in till entrén. Om du ska packa upp kan du ta med våra grejer också. Men... Bra. Olivia? Vad är det, Jakob? Funderar du på någonting? Väldigt roligt. Förlåt, brorsan. Det var ju bara ett skämt. Mm.
Jag kan en historia om den här skolan. Är någon som känner till leken Killer Ball? Den där leken där man kastar bollar på varandra. Precis. Det är inte många som vet det, men det ryktas att den leken har fått sitt namn på den här skolan. När hon fortfarande levde så var urmakarens dotter aldrig speciellt aktiv på idrotten. Hon höll sig mest undan. En dag hade de andra i klassen bestämt sig för att de skulle spela henne ett spratt. Så de lämnade en boll framme för att sen springa och gömma sig. Och när flickan, som alltid bytte om när omklädningsrummet var tomt, kom in i den ödsliga salen så sprang hon fram till bollen för att leka med den. Men den lilla glädje som hon kände försvann när de andra rusade ut från sina gömställen beväpnade med bollar som de kastade på henne! Shh, tysta! Va? Vad är det nu då? Ja, jag var i alla fall nästan klar. Trots att de var så taskiga mot henne så sa hon inte ett ord till någon. Inte ens till läraren. Men hon varken glömde eller förlät. Jag tycker vi slutar nu. Sluta? Varför det? Det känns inte bra att vi sitter och berättar gamla historier. Det är bara en historia. Jag kan ha en läskig historia. Berätta då. Ni förstår, när flickan levde fanns det pojke på den här skolan. Han mobbade henne, bara för att hon inte pratade. Efter flickans död skedde något underligt. Pojken fick syn på en bil, gjord av trä, ligga högst uppe på ett skåp. Hans mest älskade leksak, som han hade tappat bort. När han försökte klättra upp för att ta den, föll han och skadade sitt ben. Gråtande haltade han iväg för att hitta skolsystern. Men hur han än försökte hittade han inte till hennes kontor. Gång på gång fann han sig istället i samma korridor. Slutligen försökte pojken gå ut ur skolan. Men istället för att hitta sig i skolgården fann han sig i ett klassrum där han aldrig hade varit. På golvet hittade han ett hopknallat papper. På pappret stod orden "Inget är förlåtet." Morgonen därpå hittades pojken på golvet. Alla stolar och bänkar stod i en cirkel runt omkring honom. Det konstiga var dock att han var i ett klassrum i en annan skola. I en annan stad. Vadå? Så du menar att han... Hur hamnade han där? För det. Ingen vet. Den där historien är mer konstig än läskig. Jaha. Kan du en bättre då? Ja, faktiskt. Det sägs att urmakarens dotter dog i den här skolan. En av lärarna brukade straffa barnen genom att låsa in dem i en skrubb. Där fick de stå och repetera sina läxor. Och de var tvungna att stå där tills de hade repeterat sina läxor 100 gånger. Det sägs att läraren brukade glömma att släppa ut dem. Och de fick stå där i mörkret hela natten. Dagen innan sommarlovet så blev urmakarens dotter jagad av de andra barnen. För att komma undan så gömde hon sig i skrubben. Hon satt där i timmar innan hon vågade öppna dörren. Men dörren var låst. När skrubben öppnades igen efter sommarlovet så hittade man hennes livlösa kropp. Och i handen så hade hon sitt älskade fickur. Det sägs att fickuret har en förbannelse över sig. Att alla som rör vid det är dömda att gå ett hemskt öde till mötes. Och det här... Det är det fickuret. Få se. Vad var det där? Dörren som gled upp? Nej, det stod någon där.
Men jag ser ingen. Eller så är det en seriemördare. Ja, jag antar att vi skulle kunna undersöka. Undersöka vad? Om det finns något att vara rädd för. Om vi delar upp oss så går det mycket snabbare, eller hur? Men Eva, vänta tills vi... Låt som en bra plan. Är du dum i huvudet? Vad? Men fan, kasta bollar på folk när man inte är beredd. Jag gjorde... Alltså om jag blöder nu då... Jättekul, Olivia. Olivia! Jakob! Är det någon där? Tror ni verkligen att jag skulle gå på det där en gång till? Vad var det? Dörren som gled upp? Nej, det stod någon där.